Hallå, hallå! Lukas här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och vi är här i Fabulania, tillbaka till den gamla staden. Det har varit några avsnitt från den nya staden nu, men nu är vi tillbaka i den gamla staden. Precis vid vårt town center. Och det här är det första jag vill visa er. Jag har gjort en karta över hela staden, right? Så det här gjorde jag tidigare idag. Jag tänkte liksom att det kunde varit coolt så här i liksom nära town center, att man har en karta som täcker hela staden. Vi har en sån i Göteborg, ett hus där man kan gå in och bara se en 3D-modell uppbyggd av hela staden. Men det här är dessutom extra cool. För jag kan hålla på ett ställe och se vad det är. Ja, där är Yggdrasil. Och vad är här nere då? Ja, det där är Fort Fabulania. Ja, just det. Kan jag gå ut och kolla? Är Fort Fabulania där borta? Ja, men kolla. Där är det ju. Där är det ju. Precis som jag såg på kartan, va? Suveränt. Ja, södra porten. Dit kan man gå. Ja, ni ser. Det är inte helt perfekt. För sättet detta funkar på är att jag har döpt kartorna i en anvil. Men södra porten, den är ungefär här. Den är där egentligen. Jag tycker i alla fall det är jättekult. Och på tal... Oj, jävlar. På tal om att se vad grejerna är för något. Jag tänkte... Vi ska åka upp här. Och se vart grejerna är någonstans. Så nu åker vi upp till toppen av towncentrets byggnad då, va? Ser ni någonting annorlunda här? Förmodligen ser ni det, och om inte det så har ni förstås läst titeln och fattar vad det här handlar om. Jag kan se hur så jävla långt bort, alltså... Vi ser X-Mines där borta. Och vi ser The Reich, om man kollar extra noga. Och såklart istemplet kan man se. Man kan till och med se döpta fortet. Och om man zoomar in lite, så där är odöpta fortet. Och translekaniska järnvägen som går från odöpta fortet till istemplet. Om man kollar åt andra hållet. Vad kan man se här? Där är By de la By med mitt häxtorn. Modern Islands. Detta är jättegamla grejer på Lekani, men alltså... Man kan verkligen se jättelångt med det här. Och då är det ett mod jag har installerat som heter Distant Horizons. Som gör... Alltså det är så här... Jag fattar inte att detta inte är en grej i vanliga Minecraft. Det är så coolt att kunna se längre än 256 meter. Och sättet den gör detta på är basically att de här chansen där borta och där borta, de är inte inladdade. Den här minns hur det ser ut där borta och bara ger en rough estimation av hur det ser ut. Så vi kan ju se här på X-Mines till exempel att det ser inte ut som X-Mines egentligen. Men om vi åker närmare så blir det lite högre upplösning. Och åker vi ännu närmare så kommer det in i riktiga inladdade chans. Och det är så uppenbart att så borde det ju vara. Så är det i många andra spel att långt bort så ser man inte mycket detalj. Och sen när man går dit så laddas det in. Då skulle vi faktiskt kunna dra bort till den nya staden också, Viltmarken. Och se hur det ser ut där. Så ni ser också att jag har inga shaders på just nu. Det är för att shaders och Distant Horizons är inkompatibla. Så om jag sätter på shaders så ser jag inte bortom de renderade chansen. Vilket är lite synd. Jag hoppas att de här båda blir, att de funkar tillsammans i framtiden. Men just nu så går inte det. Så nu är vi här. Nu är vi här. Om vi sticker bort till mitt hus. Ja, man ser Alperna där borta. Du ser, där är alphusen som vi har byggt på lite stream och lite avsnitt. Men alltså, kolla den här utsikten. Alltså, anledningen till att jag skaffade detta modet till att börja med, det var för att skyskrapan jag håller på att bygga här, Karlatornet,
det har varit så coolt att kunna se den långt ifrån. Så, för nu måste man liksom gå väldigt nära den för att den ska ladda in överhuvudtaget. Men nu kan jag stå här borta och bara se den in all its glory. Det är så jävla nice. Aha, nej, jag har ingen... Den är helt paj. Brö. Då får jag gå till fots alltså. Fy fan. Jag tänkte vi skulle bort till Karlatornet helt enkelt. Och då är det så här tur va? Att Player 16 har byggt i ordning detta. Nyaste nya Expressen. Som är ett railroad-system i viltmarken. Så ser det ut så här. Och härifrån tror jag att det är den här vägen som går till skyskrapan. Det här har jag ingen aning om. Borde inte den ha svängt redan? Är det så här långt verkligen? Ja, vi kom ju rätt. Så här är ju skyskrapan som jag håller på att bygga och gör det på livestreams. Och om ni inte har sett det, den kommer ju ha väldigt många våningar och hisschaktet är helt färdigbyggt. Det går hela vägen upp dit. Så den har 60 våningar nu. Och man väljer vilken våning man ska till genom att skriva in det binära talet som är den våningen. Så just nu står den på våning 32 plus 16 plus 8 plus 4 som är våning 60. Så den här kommer åka hela vägen upp. Men om jag till exempel hade velat åka till bara våning 32 så kan jag skriva så. Och om jag ville åka till våning 34 så kan jag skriva så. Och den här lampgrejen här nere då blir att tänd betyder 1 och släckt betyder 0. Och så blir det ett binärt tal man skriver in. Så jag tycker det är jätte nice. Men nu åker vi hela vägen upp. Så ska vi se hur utsikten ser ut där uppifrån. Och ja, alltså det här tog ett tag att bygga. Jag tror att bara hisschaktet tog kanske 3-4 timmar att bygga eller något. Och ytterligare ungefär en timme att designa i Creative. Och jag är så nöjd. Så, ja. Ja, nu hann det bli natt också. Men... kolla utsikten härifrån. Alltså... Kolla, där! Man ser tydligt i vattnet vart de renderade chansen är och inte. För man ser inte botten utanför. Så långt skulle man ha sett om man hade far render distance i Vanilla Minecraft. Det hade varit en liten fläck av land under den här. Det här ser så mycket bättre ut. Det ser faktiskt ut som att jag är på toppen av en skyskrapa och inte liksom i något jävla datorspel liksom. Vad vi skulle kunna göra, ett litet experiment, det är att vi kan faktiskt ändra hur långt vi ser. Jag har ställt in den på 256 chans. Så detta är ju vanligtvis 16 i far render distance. Men nu är den på 256. Man kan dra upp den här ännu mer. Så vad händer om vi drar den till 1024 chans? Det betyder alltså 16 000 blocks render distance. Då borde vi härifrån faktiskt kunna se de andra städerna. Okej. Okay. Där borta, alltså man ser, jag har ju inte... Så sättet detta fungerar på är att jag måste besöka områdena för att den ska veta hur det ser ut. Så här är ju ett hål emellan de här där jag inte har varit. Och även här borta har jag inte varit. Så jag behöver flyga runt. Alltså, nu ser det kanske inte ut som att det är jättelångt bara för att man är van vid att Minecraft ska ha så kort render distance. Men jag har behövt flyga liksom 1000 block åt varje håll här med Elytra och bara snurrat runt, spiralat ut liksom för att ens kunna kolla så här. Så det är därför min Elytra är helt slut nu och den har varit slut flera gånger under den här processen.
Men där borta har vi någonting. Ja, vi måste zooma in och se vad vi kan se. Jag tror att det där är Old City. Med min skyskrapa och deras skyskrapor, Maja Gustavs och Freddans. Och då borde det där, man ser knappt att det är någonting där. Kan vi få det till dag eller? Är det värt att hoppa ner? Grejen är att jag har inte lighter nu så... vänta, har jag... Om jag hoppar ner så måste jag åka hela vägen upp. Men det får fan vara värt det. För här nere har jag en säng. Okej. Okay. Så vi ser ju några byggnader där borta. Vad är detta? Det här... vet jag inte riktigt vad det är. Jag skulle gissa att det är Bergavik här. Och så att de här tornen egentligen bara är en... liksom dirtpelare som är ett block tjocka. Men att för att det är så långt bort och du måste göra om det till liksom större block, så ser det ut som att det är stora skyskrapor. Men ja, där har vi definitivt döpta fortet. Eller... ja, jag kan fixa lite extra så att jag kan reparera min... Så vi lägger in det här. Och bara försöker plocka med en härifrån. Ah, det gick! Fan vad nice, vad mycket XP det låg lagrad i de där. Okej, okay. Så min crazy idea här är då att... Vi flyger helt enkelt härifrån bort dit. Så illustrerar det lite hur jävla långt bort det där är. Och så kan vi se vad det är för grejer som finns där. Så vi ska minnas att det är torn och så här. Och de kommer vi se framöver. Och så vi, ja, vi hoppar ut. Ser vart den här vägen tar oss. Och jag kommer faktiskt välja att inte klippa i just den här sekvensen just för att illustrera hur långt det är. Så om ni vill skippa att kolla när jag flyger Elytra här, så kan ni hoppa fram till någon tid. Det står väl på skärmen här. Men om ni vill se hur jävla långt bort man måste flyga, så häng kvar. Så jag flyger just nu 31 block per sekund. Det är typ det snabbaste man kan flyga effektivt. Om man störtdyker så kan man flyga snabbare, men 30 är det bästa vi kan flyga effektivt. Så nu börjar vi nå gränsen av vad vi hade renderat på förhand här. När jag bara flög runt och runt. Ja, här har vi ett högt berg, ja. Coolt. Och en by. En liten alpby nästan. Det var väl sött.
Nu börjar vi närma oss här faktiskt. Vi såg att den där blev lite smalare. Och ja, jag tror att de är oändligt, eller bara ett block tjocka liksom. Och där, jag tror att det snötäckta där är Bergavik. Eller berget i, som Bergavik ligger under, om man säger så. Ja, och nu... Japp, kolla. Där är Bergavik, den yttre delen av Bergavik. Och så resten ligger inne under berget. Och nu ser man tydligt... Ja, den här är en av de som syntes. Mitt gamla försök till en Saturn 5-raket. Om jag nu åker tillbaka till Saturn 5-raketen. Nu ser man Karlatornet där jävligt långt borta. Och kolla, alltså jag hade inte kunnat se Bergavik härifrån annars. Om det inte vore för detta underbara moddet. Okej, så om vi flyger vidare till odöpta fortet. För någonting jag tycker hade varit jävligt coolt. Som inte har gått innan. Det är att från ett av våra två befästningar i den här stora snölandskapet som vi kallar Nordpolen. Kunna se till den andra. Och det kommer gå nu. Okej, så vi kan gå upp här till detta huvudtornet. Och härifrån upp till toppen av tornet. Och tänk då att man står här och vaktar Favlania från Intruders liksom. Och så ser man att där borta är systerfortet och jobbar på samma sätt. Det är så jävla coolt. Att där borta ser man till och med Yggdrasil och molnen i Fabulania. Alltså istemplet och döpta fortet. Den här vyn är så jävla nice. Men ja, jag ska inte dra ut på detta. Avsnittet håller på att röra sig mot sitt slut. Jag har spelat in ett tag nu. Och det jag vill lämna med lite här är en fråga. Till er. I och med att de här är inkompatibla, detta och shaders. Jag brukar ju spela in video med shaders mod. Och vad skulle ni helst se? Jag la ut en poll på Lekanen videos nyligen. Där faktiskt av de fyra som röstade så tyckte tre att jag skulle köra med Distant Horizons. Men nu... är det ju lite mer official i ett videoformat och ni har sett skillnaden lite. Så här ser Distant Horizons ut och shaders är ju som i mina tidigare videor. Så vilket av de här modsen skulle ni vilja att jag använder i framtida videor? Skriv i kommentarerna och ge lite tankar om det. Så säger jag med den här fina utsikten. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!